Självvärlden slog igen. Förlåt, jag slog i här. Jag kanske, jag vet inte varför jag hoppar på hörlurar kanske. Så jag säger det kanske. Kanske jag blir bättre än att av dem. Så här är det. Det kanske inte vad jag gör kanske. Det är att jag har börjat dansa när jag blir rädd för. Jag har ju Spotify på min telefon när jag. Så dansar jag till det faktiskt. Jag kan inte se mig så mycket bättre. Mycket kanske jag ser så här. Så. Ursäkta. Jag är lite svettig om öronen faktiskt. Men säger att jag ska åka in till MS snart. Om en halvtimme typ så ska jag göra en inköpslista. Och här är min smoothie förresten. Så jag tänker fortfarande. Faktiskt. Jag kanske gör om det kanske. Jag har en ny smoothie. Jag kan fråga om det skit, men jag är ny. Vänta, jag kommer. Jag ska fråga dem. Jag ska bara gå ut och säga till dem. Innan jag fortsätter dansa och innan jag fortsätter med den här vloggen så måste jag tyvärr gå ut och säga till Sara E att hjälpa mig att göra en ny smoothie. För den andra som jag hade lagt in innan, det var inte alls god överhuvudtaget numera, för den var mer bärskare. Så det var inte så här bärskt, men egentligen alldeles väl. Så var jag ingenting. Så det är därför. Det är därför ska jag gå ut med den här och säga till Sara E att komma in och hjälpa mig att göra en ny smoothie. Faktiskt innan jag åker faktiskt. Så det är därför. Och nu är det varför. Så jag kommer dra tillbaka igen. Men jag är här. Det kanske inte vill veta kanske titta kanske den här vågen kanske. Så här innan jag går ut. Jag kommer. Tidigare jag gått hela vägen hem med regn. Så det för då blir det här äckligare. Så det är därför jag vill göra om den. Alltså smoothies kan man ju dricka färsk. Så jag undrar om det kan hjälpa mig att göra det. Men jag lyckas om jag har en yoghurt. Då tar vi milk. Milk. Och så har jag bären i frysen. Och du hade en banan i också va? Ja, det stämmer.
De har blivit lite bruna. Vill du berätta för vilken tid det är? Ja, det ska jag göra. Så här är det. Jag vill inte veta vad Sara har innan jag vet mig. Jag är min småvig som tur är. Sist när Sara var high med att vi är en vlogg tillsammans. Faktiskt. Action-vlogg. Exakt. Men det var bara för att, vadå Sara, vill du berätta varför? Ja, eller jag måste säga action-komedi var det. Ja, jag måste säga att det var. Ja, det var nog action-komedi. Lite action här kanske egentligen, lite action med komedi. Någon tjomme hade placerat tårtfat här på. Ja, mamma hade gjort det. Var det mamma? Ja. Oj, den här var lite brun. Det var så att det var lite en banan här. Men jag kommer hit. Det var tårtfattet i alla fall. Men vände med tårtfattet. Tårt. Hur gick det sen? Du fick inga glasbitter eller så i foten hoppas jag. Nej, fick inte jag. Men jag kommer ihåg vad som hände. Jag vet inte det. Alltså det hade varit kul att titta i vloggen och se vad som hände. För det är, jag kommer inte ihåg, jag kommer ihåg att jag blev lite chockad. Och du blev lite chockad. Ja, jag kan berätta istället kanske. Ja, berätta. Så här är det att det som Sara pratar om just nu, det är det så här att som Sara, hon sa det på ett spår faktiskt. För att sist vi gjorde en vlogg så hände en grej här inne här faktiskt. Det är inte så här att så här ser det ut att det var ingen som inte ska vara där egentligen. För att min mamma, eller så här, i år var det, jag fick en tårtfat en gång i tiden, tror jag det var. Och mamma hade ställt den hit och ställt den upp på kökskåpet helt enkelt. Och när jag sa ja. Så här inne nu, hon så här, vi är inköpt i stan. Och så skulle jag säga, vad var det? Skärk va? Ja. Du vill inte säga skärk. Vad sa du för något? Shark. Shark så. Just det. Den var bra också. Jag får nog, vad vill du ha mer för bär? Ligger inte jordgubbar där. Där ja. Nej men det var sant för att när Sara som sa där att jag sa shark, men sa det aldrig, jag sa det men det blev alltså va shark. Så sa shark istället, shark betyder ju haj och jag sa det istället och så sa han va, vadå haj, ska jag köpa haj eller? Så då jag bara, nej jag menar ingen shark sa då, precis då när hon stod i kylskåpet. Då hände inget som inte hände där, egentligen. Så precis som stod i huskåpet. Vad hände? Jo, man hör krasch i vloggen. Det här, i golvet. Jo, det var fast min tårtfat. Sorry. Som åkte ner i 1000 bitar. Faktiskt, här, sidan här. Och Sara blev så chockad. Vad hände? Och började svära. Då svor jag också. Ja, då är det den vloggen. Och jag däremot, jag sa jag svärde inte då, nej, utan bara, vad är nu? Så här tänkte jag bara, alltså F-A-N, jag bara, fan det där. Så du är också fan. Ja, då sa det. men då var det i vloggen. Och så bara, vadå? Och så bara, kolla upp på kylskåpet. Så bara, kolla upp på kylskåpet. Först kolla sidan. Och sen kolla på kylskåpet och bara. Sorry. Glas i botten. Alltså. Glas i botten. För jag har inget minne av att någon av oss svor. Men det gjorde vi bara två då. Ja, det vet. Det är därför polisen alltid måste få första vittnenas första så,
med en gång. Ja. Istället för att vänta för länge. Den ser väldigt frusen ut. Alltså mjölken har typ frysit i is. Locket så jag hade innan. Jag bara sköljer det bara. Mm. Men som sagt så svärde jag så här i fall då. Jag bara, vadå? Så här typ. Och kolla upp sidan. Kolla upp kylskåpet. Och kolla in i vloggen. Jag bara, åh nej! Det där! Jag såg det så här. I stället så fast mycket värre. Jag bara, åh nej! Så här sa jag. Jag sa det. Jag kollade bara, åh nej, det där, och då upptäckte jag att min tårtfat har gått sönder. Och sen bara, vad ska mamma säga nu? Och då blev jag så rädd, så att jag inte måste säga det ens en gång. Alltså, blev du rädd? Blev du rädd för att mamma skulle bli arg på dig? Ja, först. Jaha. Men sen inte tag, så bara, men jag ska inte se vilken rädd om det ändå. Så berättade det för mig, han bara, men det gör jag inget, var ni ledsen, vi kommer köpa en ny, så här sa hon då. Jag skrev åt mig, och jag tar så skrev, så sa hon, men vi kan ju köpa en ny tur, ja, så här, ja, köpa med den. Hallå, Sara. Ja. Hej, hur mår du? Oho, ska du handla? Oho, bomba, bomba. En till knäppjök, ha? Bomba, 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 bomba. Du, din smoothie är här. Matlistan kan vi göra. Ursäkta, nu är det en liten sketch mitt i allt. Min nya smoothie. Faktiskt. Men som sagt, på tal om inköpslista. Jag ska göra det så här också, men sa det igen. Jag sa det som det. Men som sagt så. Inte sönder. Men så är jag sönder fall egentligen. Men den här vloggen är idag med den egentligen. Och mitt hårfat gick sönder dock. Nej, utan det var en annan grej faktiskt. Precis, jag vloggade när jag var hem. Så vi initierade som var till en grann. För att fixa en grej på min ryggsäck. Och då gjorde jag ju Daniel Norrberg vann Masked Singer Sverige. Som går satt mat. Och det stämmer ju faktiskt. Det gjorde jag ju i förra året. Jag visste det var han, men jag sa alla namn bara. Men jag visste att det var Daniel. Hela tiden, man kunde se det på kroppen. Men den här vloggen är om det. Man kan det, eller om tårtfatet, utan jag är hittad natt. Faktiskt, det kanske inte ser på mig här kanske. Jo, min Spanien-klämning såklart. På tal om det så ska jag också säga att den här vloggen är i som Kroatien igen, faktiskt. För att ni vet ju att jag har varit där redan, vet ni redan att jag har varit, men däremot så vill jag bara
ge dig en vlogg om det igen. Och Kroatien. Jag har åkt dit igen. Vad inte klarar det faktiskt. Jag rekommenderar det. Och det var bara det. Det är också där om det. Jag bara en sån sak. Victoria rekommenderat att åka tillbaka till Kroatien. Missa den här vloggen. Men det var sant. Det var som en kul där på faktiskt. För att. Hotellfrukost varje dag. Det är ett restaurang varje dag. Och går runt och kolla och sånt här på hotellrum och nej, men det var fantastiskt kul. Men inte bara det. Tiden är det egentligen. Jag ska jobba med. Tiden är egentligen om Grekland igen. Jag ska till Grekland. Jag tror att det blir nästa sommar, tror jag det blir nästa år, tror jag. Faktiskt. Jag har varit i Grekland dock inte, nej, men jag kommer ihåg dit. Nej, vet jag inte. Jag kommer faktiskt, det var en vlogg om det tänkte jag. Att jag ska åka dit igen, men nej, vet jag inte, men jag ska det. Men här vloggen är av Kroatien att göra ändå. På ett annat sätt. Inte om att jag har rekommenderat att åka tillbaka igen. Men, eller jo, i och för sig. Det gör jag ju, men. Eller? Jag har på en grej. Vänta. Det här, det fanns kylskåpsmagnet, det här, Makarska, vi var ju där faktiskt. Det tittade däremot att du var Makarska faktiskt. Victoria och, Victoria var i Makarska i Kroas. Det här, vi var inte Makarska i hela familjen egentligen. Vi var faktiskt i Kroatien. Vi var här Kroatien här uppe. Tittet är om det till och med, bara sån sak. Det är sant att jag skojar inte. Men vi var i Makarska i Kroatien. Vi var så det. Vi i familjen var i Makarska. Vi i familjen har varit i Makarska som ligger i Kroatien. Missa den här vloggen. Det var sant. Vi har varit det. Man kan se det. Bergen, husen och havet. Man kan se det här. Faktiskt, vi var där faktiskt. Det var så fint! På tal om det, nästa gång är de också på Kroatien. Fast om att jag ser på bland fiskar. Faktiskt. Det gick att dricka förresten. Jag vill säga förut. Det gick att dricka de här. Även om Jerika blev som is. Men kall. Hoho! Men idag är fredag. Och idag är Tindra på Respershallen igen. Jag har innebär träning. Bara sån sak. Och jag ser vloggen lite också faktiskt. Igen snart faktiskt. Tindra har innebär träningar. På Respershallen. Så det är så här. Tindra har innebär träningar. För FBC Lerum. Varje fredag så är Tindra uppe på Respershallen för att ha innebandyträningar med vårt lag FBC Lerum. Missade den här vloggen. Den vloggen med det här. Så missade det.
Och glöm inte det nu, glöm inte det. Nu vill jag höra att det blir lite sketch här vet jag allt. Inte bara komedi och komedi och cash på mig. Nej, inte alls det, utan inte alls det, utan vad säger man? Ja, jag vet inte, jag kan säga det först, nej, egentligen. Men tänkte jag nu, inte komedi, vad säger man, crash kanske, cross kanske, ja cross, ja, det var så, det är ingen komediserie, inte utan, det är ingen komedi, eller, inget sånt, inte som Per betydde förut, alldeles vis, som var sketch. Är det så? Utan här är en annan vlogg där de kroatiserar att göra. Faktiskt. Men jag rekommenderar inte att åka tillbaka. Den här vloggen är att vi var i Makarska som ligger i Kroatien. Så missa den här vloggen helt enkelt. Och glöm inte att prenumerera nu. Ni måste se att jag är i köpslistan i Sara igen. Så är det förra gången. Men om ni vill se mer av mig och Sara. Så kom bara se. Och jag gjorde fyra takter där. 1, 2, 3, 4. Men det var sant det faktiskt. Men som sagt, så den vloggen är om Kroatien i alla fall ändå, fast om Makarska. Och sen kommer en till som vlogg om att jag simmade bland fiskarna faktiskt. Victoria simmade bland fiskar i Kroatien. Victoria simmade bland Victoria simmade bland fisk, så säger du. Så tänker den här. Victoria simmade bland fiskar i Kroatien när de var där. När Victoria var i Kroatien så simmade hon bland fiskar. Så säger jag egentligen. Och sen efter det, då kommer den här och så innan om underbarnet att göra det igen. Får du inte börja nu? Nu ska jag gå bort hit bort och insatslisten en gång till. Men här gången så är det inte komedi. Och crash bomb bang. Komedi action. Den här gången så inte blir någon som sa det här. Komedi action. Så inte blir den här gången. Den här gången ska vi bara fokusera på insatslisten. Det är bara dokumentär idag. En vanlig dokumentär. Ja, nästan så var. Tack Sara, kom på en grej. Jag kom på det precis nu. På tal om dokumentär. Jag ska också göra en sån vlogg på det här med. Att jag har kollat på dokumentärserier tidigare. Till utsatta temat. Tack Sara. You're welcome, my love. Så glöm på det nu. Kika in i vloggen också. Men innan det, gå in på den här kanalen, den här vloggen. Och kolla på den här sen. Efter den här klaren här. Från mig och alla här, även Sara med till och med, alla. Jag ska göra en fin sen sommar. Men även om det är höst ute. Jag ska säga enkelt, ha en fin hösttermin nu. Vi älskar, alla vi bye. Och glad sommar. Mitt i hösten.